Gullberg och Jansson har vi här. Titta på den här aktien också den 11 oktober. Och då sa jag att det blev inte så mycket mer av den här uppstudsen som vi pratade om i somras. Utan aktien har etablerat sig allt mer under den fallande, svagt fallande primärtrenden. Och det mönstret håller jag i sig även nu. Även här så är jag då neutral till svagt negativ och vill se att både 20, 50 och helst 200 dagars glidande medelvärde tas ut och sen följs av en ny högre lågpunkt.